22 eller 2035 skrivtex till en procentuppgift som ger beräkningen. 0,45 multiplicerar med 600 är lika med 270. Och den här kommer med min 0,45 multiplicerar med 600 är lika med 270. Som ni ser här nu då, i min här triangel, vad multiplicerar vi? Vi multiplicerar andelen. Det här är andelen. Den här är andelen i decimal form och det här är hela. Och det här är delen. Man vet det genom att titta på den här, så det är jätteenkelt att använda, att göra en berättelse. 45% av 600, vad är, eller ja. Hur mycket rabatt har man? Kanske hur mycket rabatt du får om en vara som kostade 600 rabatterat till 45% till exempel. Det finns olika berättelser om det. Men den här är grunden. Vad är 45% av 600? Så kom ihåg det. Att den här, när det handlar om multiplikation, så handlar hela tiden om hela och procent i decimal form. Så vi tittar på b. Så är den 320 dividerat med 8000 är lika med 0,04. 0,04. Då tittar vi där uppe här. Om ni tittar på min triangel så har jag där uppe delen. Och där nere är hela. Så får jag som kvot är andelen. Andelen här. Så man pratar om, ja, hur många procent är 320 av 800. Nej, 8000. Om det är kronor så 8000. Så det här är grunden till er berättelse. Hur många procent är 320 av 8000? Kan ni göra så att ni kan berätta om, ja, hur många procent som dina föräldrar betalar? När de betalar 320 till skatten när de tjänar 8000 till exempel. Det finns massor av berättelser om detta. Men den här är grunden till din berättelse. Alltså delen av det hela, så får du andelen.